Tja! Goddagens! Från Almalte fortfarande. Och i denna video ska vi lämna Centralasien nu. Se hur det här går. Först ska vi ta till flygplatsen. Sen ska vi ta ett flyg någonstans härifrån. Till någon annan del i världen. Vart den nu blir, det får ni se. Spänningen är olidlig. Ja, som ni såg, vad jag käkade i inledningen är Georgian food, Georgian mat. Det är väldigt populärt här i Almaty framförallt. Väldigt gott. Väldigt ostigt. Skulle jag säga det. Men vi drar till flygplatsen nu. Vandrarhemmet har varit bra. Varit helt okej. Träffas mycket goa människor här. Så det har varit väldigt intressant. Men nu kör vi mot flygplatsen. Vi ska ta lokalbussar tänkte jag. Kör lite lokalbussar till flygplatsen. För att det ska vara lite roligare, lite mer spännande. Man kan ju bara ta en taxi, men det är inte lika kul va? Så mot flygplatsen med lokalbussar. Ja. Buss 86. Man kan ta 79 också, men 86 ska gå upp och gå till flygplatsen. Men jag kom in med mina pengar. Men man kan inte betala med pengar där, så han bara bara gå in. Det var ju gästvänligt. Så vi hoppas att den här bussen så att jag kommer lite närmare flygplatsen. Jag tror den här ska stanna väldigt nära flygplatsen. Såg ju på kartan. Men det återstår att se. Men mot flygplatsen, gratisresa. Ja. Gått av bussen. Ja, en gratis tur som sagt. Tog ungefär 20 minuter från start. Och jag ska gå 13 minuter den sträckan där. Så är vi på flygplatsen. Och här har vi mitt bagage. Så häng med till flygplatsen. Yes, vi har anlänt till flygplatsen. Vi ska se om vi kan hitta ett passande flyg. Men det kom om väldigt mycket, så vi ses inne på flygplatsen. Då var vi inne på... Jag hittade inte den internationella terminalen, så vi är inne på fel terminal. Det är inte lätt om man inte kan Kazakstan eller ryska här. Men nu tror jag att vi ska hitta terminal 2 ska jag till, tror jag.
Så vi hoppas vi hittar ett flyg till dit jag ska. Jag vill ju lämna Kazakstan. Jag vill inte vara kvar i Centralasien, så vi ska hitta ett flyg som tar oss bort från Centralasien. Och då måste vi till terminal 2. Och jag var på terminal 1. Ja, spännande. Ja, vi har tagit in på terminalen nu. Och ja, kolla läget. Vad måste vi göra? Planet går om en och en halv timme ungefär. Tror jag. Eller om en timme. Det är en bordstigning om 40 minuter. Ja, men här finns lite restauranger och dylikt. Så är det vi ska spendera tiden. Ni kanske undrar vart jag ska. Nu när jag har fått en biljett och allting. Jag ska faktiskt till Turkiet. Turkiet går sist, det är faktiskt sista flygresan på denna resan. Innan jag kommer hem till Sverige. Så Turkiet ska vi till. På kanalen. Istanbul med andra ord. Varför har jag valt Istanbul? Jo, för Istanbul är en stad som krossar gränsen mellan Asien och Europa. Kan vara lite nice att avsluta på ett sådant ställe, tänkte jag. Asienresan alltså. Den blir Eurotrip. Eurotrip i några veckor innan vi når Sverige igen. Så Istanbul. Ja! Ja, då är det dags, snart dags att gå på planet. Vi har käkat en väldigt fin chokladtårta. Sen har jag köpt lite vatten och en fetos olivmacka. För mina sista kazakpengar. Men nu ska vi försöka gå på här. Om det går. Det ska nog gå bra. Så, Turkiet nästan. Här har vi Turkiet flygplanet. Sista flygplanspåstigningen på denna resan. Hur känns det? Ja, det är lite vemodigt såklart. Vi ser när man flyger nästa gång. Det vet man aldrig. Men nu kör vi mot Turkiet. Ja. Ja. Timmar senare och vi är i Istanbul, Turkiet. Ja, nu ska vi gå igenom en passkontroll här. Så ska vi väl försöka ta oss in i Istanbul lite. Om man går åt vänster. De har ju Uber här, men jag får se om jag kan fixa internet på telefonen.
Ja, det kan nog gå bra. Men vi hörs. Vi ses sen. Vi ses snart. Se vart vi hamnar. Ja, vi är instamplade i Turkiet, Istanbul. Ja, så nu går vi för att hämta vår stora väska. Sen så tar vi oss ut i kvällens Istanbul på något sätt. Förhoppningsvis med Uber. Den här flygplatsen ligger väldigt långt ifrån alltså. Jag ska boka ett vandrarhem. Och det ligger typ 40 minuter över härifrån, flygplatsen. Om inte mer. Ja, men vi får se varför vi hamnar. Vi vet varför vi hamnar, förhoppningsvis. Vi kommit till Istanbul som sagt. Och käkade min första fulla i Istanbul. Och ganska bra faktiskt. Mackor och ost och skinka. Lite havregryn och... ja. Men det här vandrarhemmet betalade jag 200 kronor. Så priserna har gått upp rätt mycket. Men det var väldigt bra takbar här. Frukosten var helt okej. Väldigt rena rum. Men det är inte heller vad det är vi ska göra i Istanbul. Ja. Men det här är egentligen avslutet på... Det här är avslutet på videon. Helt klart. Så tack för att ni tittat. Så ses vi nästa gång i Istanbul. Och vad ska vi göra i Istanbul? Jo, jag ska gå till en barbershop. Då ska vi åka till The Asian Side och avsluta Asien-delen av den här resan. Så det får ni inte missa. Men vi ses nästa gång. Någonstans i Istanbul. Kanske på en barbershop. Eller på Asiensidan. Så ha det bra. Till dess. Ciao!